De attackerade honom. De dömde honom. Men de lyckades aldrig knäcka honom. Nu behöver nationen hans hjälp inför ett stort hot. Brut är svinebrä, men du må lägga till ett ö på hotet så att det blir hotet. Vet du, det är svinekonsten när jag gick in och ö på hotet. Ja, då kör vi nu. 3, 2, 1, action. Nu behöver nationen hans hjälp inför ett stort hot i en tid då ondskans makter... Nej. Du må ju också säga på här på tider och makter. Eller, du, lägg till ö på alla ställen där det funkar, okej? Okay? Bara peppra in ö så det blir svinedanskt, okej? Okay? Ja. Action. I en tider då ondskans makter är på väg att ta över vår värld, finns det bara en man som kan rädda oss. Karsten Torebjer, Psychic Medium. Missa inte denna episka skräckthriller glädporrmusikal. Karsten Torebjer. The film. Vi bryter. Ja, vi bryter. Jag förstår om Karsten är exalterad. Det är nämligen så att vi vill göra en film med honom. En lång film. Och till det så behöver vi er hjälp för att få in lite pengar så vi kan göra den här filmen. Ja, yeah, exakt. Så det är bara fläsk in alla pengar du har på mitt konto i Jyllands Bank så gör vi den här filmen. Tack ska du ha för du kom. Nej. Anledningen till att vi behöver er hjälp är att vi inte tror att vi kommer få in stöd från staten om vi vill göra en film om ett danskt fake medium. Exakt. Fake? Vad fan snackar du fake medium? Jag äkte för helvete. Jag känner vad jag känner. Vi här då är det kreativa teamet bakom tv-serien Karsten som har gått på SVT. Mm. Och vi har gjort bedömningen att vi kan göra en avskrym Karsten Torbjer långfilm för 3,5 miljoner kronor. Men vi behöver er hjälp till att få in den första miljonen. Får vi det så kan vi dra in resten av finansieringen själva. Får vi inte in 1 miljon kronor mer, då går pengarna tillbaka till er. Så det är ingen risk att stötta det här projektet. Och på sidan här så kan ni läsa om de olika nivåerna som ni kan stötta filmen på. Och så väljer ni det som passar er bäst. Alla bidrag är välkomna. Väldigt välkomna. Yeah. Ni hör det själva. Välj vad fan som passar er bäst. Ta pengar från din plånbok ut i cyberspace så går det ner i en underjordisk tunnel och räkt upp i bankvalvet på Jyllands Bank. Nej, alla pengar går rakt in i filmen. Ja, men vad i helvete, jag har lite 1000 lappar i fiken också. Nej, varenda öre kommer gå rakt in i produktionen för att göra så en asgrym Karsten Torbjer-film som möjligt. Ja, ska Kickstarter ha alla ting och till filmen? Jag var fan har pengar till 2 flaskor gammal. Allt går till filmen. Allt. Yes, jag kommer inte göra denna film om jag inte kan köpa en Torbjer i alla fall. Det är mitt kräve. Okej. Alla pengar ni investerar i det här projektet kommer gå rakt in i filmen och en Tuborg till Karsten Torbjer. Yeah, perfekt. Så nu hör ni själva. Stötta den i filmen nu så att den kan bli verklighet. Mer information om olika nivåer du kan stötta hittar du här nere. Lite längre ner. Ännu längre ner. Alltså under filmen. Där nere hittar du all information. Se nu för helvete till att Karsten the movie blir verklighet.